Ja, det ska vi. Där Anders Pihlblad och Marcus Oskarsson befinner sig för att analysera bland annat Jimmie Åkessons intervju tidigare i morse. Tack för det. Vi står här utanför biblioteket i Almedalen. Och bibliotek, det står ju för kunskap. Och är det någon som är bra på att förmedla kunskap så är det ju Marcus Oskarsson. Tack så mycket. Välkommen Marcus. Tackar. Det är torsdag, det är Sverigedemokraternas dag. Vi hade Jimmie Åkesson här tidigare på morgonen och jag intervjuade honom. Vad som är väldigt tydligt när man tittar inte minst på Novus siffror, styrkor och svagheter hos Sverigedemokraterna är att de är starka när det gäller invandring och integration, lag och ordning. Men sen när man kommer till det man brukar kalla mjuka frågor, barnomsorg till exempel, då går det jättedåligt för Sverigedemokraterna. Vad beror det här på? Ja, men det är ju som alla partier att man har vissa profilområden som man fokuserar mer på. Det är som du säger, invandring, flyktingpolitiken, lag och ordning, också glesbygd och pensionärer som är mer område. NATO har vi kommit in också, EU. Men sen de mjukare frågorna som barnomsorg, de har ju en övervikt av manliga väljare också, Sverigedemokraterna. Så det kan ju spela in också. Det är ju något som de har jobbat på. De hade mycket utspel om barnomsorg före Almedalen. Vi får se vad det kommer här under dagen. Man får ju säga att Jimmie Åkesson har ett stort självförtroende. Han pratar ju nu om Sverigedemokraterna som kanske största parti i framtiden, kanske till och med efter nästa val. Hur ser du på det? Ja, vi såg ju i förra valet där 2014 att när så att säga, vallokalsundersökningarna kom på kvällen så låg de mycket lägre än vad de gjorde sen när alla rösterna räknade. Så att det är klart att han har ett självförtroende att de ofta ligger högre än vad de gör i mätningarna. Och jag tror också att SD kommer att öka rejält till nästa val om vi ser till förra valet. Om man då funderar lite grann, om de nu skulle bli största parti, då borde rimligen frågan gå till Jimmie Åkesson om han vill bilda regering. Ja. Vilka skulle han bilda regering med i så fall? För han skapar knappast en egen majoritet. Nej, det där är ju 48 000 kronors frågan och bilda en majoritet. Man måste ju ha kompisar i politiken. Inte en socialdemokrat när de skulle få 45% kan ju bilda en ensam regering, enligt min bedömning. Det var ju förr i tiden de hade 50%. Så där är det viktigt för SD att börja hitta samarbetspartners i riksdagen. Och de har ju tittat mot Moderaterna och Kristdemokraterna. Jag tror det är de två partierna som ligger i första hand. Mm. Men än så länge är det ont om kompisar för dem. Du, vi har ju ringmuren här. Marcus egen ringmur där du brukar ta upp de mest överraskande saker för att skildra partierna. Vad har vi för Sverigedemokraterna idag? Ja, nu är det ju fotbollstider. Ja. Det är fotbolls-EM. Och en fotbollsmatch, det är därför att det är halvlek och halvtidsanalys. Och en fotbollsmatch är ju ganska kortvarig, det är bara 90 minuter. Och nu tänkte jag ta upp något från ett annat klassiskt svenskt idrottsevenemang. Och du får en ledtråd här. Jag säger Smågan, Mångsbodarna, Risberg, Högberg. Ja, du. Då är det ett skidlopp på hela 90 kilometer. Ja, såklart att det är. Från Sälen till Mora, Anders. Vad är det med sportfrågor här? Ja, det kan jag ju faktiskt. Vasaloppet, bra där. Ja. Och då finns det såna här halvtidspriser ju. Och nu är vi ute i Evesberg, tror jag bestämt, 45 kilometer. Och då tycker jag att då går opinionsmedaljen till Sverigedemokraterna. De har gjort en enorm ökning under mandatperioden. Men det här är ju halvvägs, så det är där vi är nu. Så frågan är ju om de kommer att få ha kvar medaljen när vi kommer till mål. Och det handlar ju också om, som du sa, att ha möjlighet att påverka regeringssituationen. Och det handlar också mycket om Anna Kinberg Batra, vad hon kommer att vända sig. Om till exempel Alliansen får 40%, de rödgröna får 42, vad händer då med Sverigedemokraterna? Då kan det bli väldigt spännande dagarna efter valet också. Ja, vad man kan säga av opinionen det är ju att sen valet så har vi en vinnare, det är Sverigedemokraterna, och som förlorar det är Socialdemokraterna. Och Miljöpartiet. Ja. Så att det kan bli en rysare där även efter valet skulle jag tro. Om vi inte får, jag tror inte något av blocken får egen majoritet. Och då kan ju Sverigedemokraterna bli väldigt intressanta för Alliansen. Mm. Det var det som var i ringmuren idag. Ja, det var det. Det finns många saker kvar här. Det är en spännande låda det här. Ja, men vi har ju fler dagar kvar. Jajamensan. Tack så mycket.